en ny fucking mukbang. Och idag ska vi äta frukost, jag och Benim själv. Vi ska äta frukost idag och idag ska vi prata om någonting som jag är ganska nervös att prata med dig om faktiskt. Det är våra x på varandra och sen även, det där är i alla fall en x för mig och det vet du. Och sen våra generella x på tjejer, på killar och sen ska vi även höra vad era x är. Så vet ni vad, jag tycker vi sätter igång på en gång. Och John äter gröt med typ äpplen och jordnötssmör och mjölk och allting. Och jag äter äggmacka med mina älskade Thin Crisps. Och sen dricker vi en jordgubbssmoothie. Och hör och fucking häpna, men eftersom sommaren börjar närma sig så är ju bären mycket billigare nu. Så nu har han fått färska bär i den här smoothien. Alltså njut av dem säger jag bara, för det varar inte länge, det kan jag säga till dig. Jag har bara fått färska för du ger mig färska nu för tid. Ja, för att jag ger dig färska. Så njut av dem nu. För det kommer inte vara länge det här lyxiga livet älskling. Sen blir det frysta igen, förstår du? Nej, aldrig. Du? Ja, men då, vet du vad? Då kommer vi nästan börja bråka om det här och nu framför kameran också. Då kan ju du gå och köpa de här färska bären varje vecka. Vem och så vill jag se. Som går till affär? Ja, jag! Det här är nytt för mig, det vill jag bara säga. Att du inte kan erkänna dina brister. Jag säger bara, går du till affären ofta? Oh my god! Vänta, vi börjar bråka in med en. Driver du med mig nu? Vem är det som alltid handlar hem? Är du som går till affären? Svär på din mamma. Nej, det vill jag att du svär på din mamma. Nej, för att du vet att du ljuger, du snackar skit. Alltså vi borde ju göra slut, ni hör ju. Alltså det här är ingen sund relation längre. Vad sa du? Vem tvättar? Alltså du får en lavett, alltså du kommer få en lavett i kinden alltså. Alltså driver du med mig nu? Vem tvättar? Vem städar? Vem fixar diskmaskinen? Benim. Åh gud, jag håller på att fucking tappa det på dig. Åh herregud, jag redan män också så här att de... För vet du vad en ick för mig är? Jag kan faktiskt börja med en ick för mig. Vet du vad en ick för mig är? En väldigt, väldigt viktig ick. Killar som inte har någon fucking självinsikt. Och du är en av dem. Vet du vad en ick på mig är? Nej? Tjejer som inte har någon fucking självinsikt. Och du är två av dem. Är jag två av dem? Är vår dotter också likadan eller? Nej, hon har självinsikt. Ja, varför är jag två av dem då? För du är män. Du, sätt dig och håll käften, så känner jag. Sätt dig du. Nej, alltså den här icken jag har på att du inte har någon självinsikt. Och det jag pratar inte bara om dig, jag pratar om män generellt som inte har självinsikt. Alltså det är för mig typ den värsta icken jag vet. Alltså det finns så många dejter jag har suttit på att man känner så här. Hör du hur du pratar och sen hur du agerar eller? För du har ingen jävla självinsikt. Fortsätt, för jag har skrivit upp en grej som kommer... Fortsätt. Nej, du ska lyssna färdigt. Jo, men jag ska ta fram min icklista. Men då vill jag bara säga en grej. Du ska få ta upp din lilla icklista här. Men att inte ha någon insikt om vem som gör vad i det här hemmet får mig och absolut koka, det kan jag säga. Om jag inte föder nu så är det ett under. För att jag börjar få liksom så här, alltså sammandragningar för att jag börjar nästan bli arg. För att du inte har någon självinsikt just nu. Så nu vill jag att du inför kameran säger vad jag gör och vad du gör i det här hemmet. Jag städar. Jag diskar. Jag tvättar. Jag slutar då! Blinka if you need help. Okej, vi går vidare. Okej, du tar din ick då. En ick på mig. Nej, relaterar till den här icken att killar har dålig självinsikt. När alla deras ex är svin. Är det han mig? De tjejer överlag. Ja, gud ja. Det är så här, hur kan varenda kille, alla tjejer träffat vara svin? Det måste finnas en snäll kille någonstans. Nej, men plus också att det är så här. Det där kommer tillbaka till självinsikten precis som du sa. För det är också så här. Om man säger att alla så här, hon är psykopat eller hon är dum i huvudet, då är det du som är problemet. Alltså man hör det så väl. För om du inte har insett. För det är alltid två som dansar tango tillsammans, eller hur? Ja, exakt älskling. Och om jag då bara skulle säga, om vi gjorde slut och jag skulle säga så här, men alltså jag var psykopat, han var helt dum i huvudet. Då fattar man att man bara, ja. Du har ju antagligen ingen självinsikt så att du har förstått vad ditt problem är. Jo, men alla dejter man har varit på. Ja. Det är alltid exen som har varit fakta. Det har aldrig varit något fel på tjejen. Jag blir så här, hur kan det alltid vara fel på exen? Nej. Omöjligt, det måste finnas en bra ex någonstans. Såklart. Eller en kille som var snäll. Men det handlar inte om att det finns någonstans, det handlar ju om att det finns ju alltid två sidor. Jag menar så här, mitt ex var en jävla idiot, men jag var inte heller min bästa version av mig själv när jag var med honom. Förstår du vad jag menar? Men jag har verkligen bra självinsikt, det ska faktiskt gudarna veta. Nej, men det har jag, det säger min psykolog. Nu,
Vet du att hon brukar verkligen säga det. Hon bara, det är imponerande hur bra självinsikt du har. Och om dina brister och sånt. Ja, verkligen en skål på den. Jag är väldigt stolt. Ja, kanske borde gå. Ja. Ska ringa Goldi. Verkligen. Okej hörni, äntligen har vi en haul tillsammans med Naked igen, vilket jag tycker är super roligt. Och det som är roligt för er nu är att min kod TAMBY ger er nu nya kunder 30% rabatt på allt utom rea. Och självklart även er återkommande kunder, vi glömmer aldrig er, och ni får alltså 15% rabatt med koden TAMBY. Jag ska inte stå och babbla här länge till, utan allt är länkat i beskrivningen precis som vanligt. Och vi börjar med första looken som är den här. Alltså först ut så har vi det här sättet som jag absolut älskar. Jättemjukt och skönt att ha på sig. Och jag älskar att kjolen är lång och att det är slits. Jag tror att jag har sagt det här innan, men det är inte sommar om man inte har något randigt stickat plagg i garderoben. Jag tycker att det här är så fint. Den är tunt stickad och det här grönvita känns bara så fräscht och krispigt. Och sen har vi den här klänningen och det enda jag kan tänka på är Ibiza. De här färgerna, det här virkade materialet, nej men alltså så fint. Alltså jag måste bara säga en grej, är det någonting ni vet med mig så är ju det att jag lever i så här oversizade t-shirtar. Alltså jag älskar det. Och så här, speciellt på sommaren, bara slänga på sig en stor t-shirt. Jag brukar även använda typ Johns t-shirtar. Älskar det. Och Naked har fått in så mycket fina oversized t-shirtar som jag kommer visa nu. Och vi börjar med den här, så kom närmare. Kan du sluta John? Lägg av! BTS behind the scenes. Oj, jaha. Okej, kom nu. Nej men stör inte oss. Så, kan vi komma lite närmare här. Okej, och det här är den sista oversized t-shirten som jag har valt den här gången. Jag älskar ju såna här t-shirtar. Jag lever i sånt här. Så att jag har faktiskt gått på large i storlek. Och även en som jag tog i extra large. Men large eller XL var typ samma storlek skulle jag säga. De här linneshortsen tycker jag också är skitnice. Finns även ett par röda. Jag kommer leva i de här shortsen. Jättesköna att ha på sig och linne är väl aldrig fel på sommaren. Glöm inte min kod TAMBY för 30% för er nya kunder och 15% för er återkommande kunder. Happy shopping! Ja, då får jag gå vidare med min nick. Jaha, okej. Jag får börja med min nick på dig också. Det är ju dels nicken som jag har berättat tidigare. Och den kan jag berätta om igen. Bara lite snabbt för er som inte har hört den. När jag går på toa. Ingenting händer. Du vet att jag älskar dig. Innan vi börjar bråka om Xen så kan jag älska dig. Du kanske säger det till mig, men jag antar att dina X också är ganska vidriga. Nej. Jag har alltid snälla X för jag tycker det är perfekt i alla lägen. Du, spela inte som the good guy här nu och jag blir the bad cop. Det pallar inte jag. Ja, jag vill bara säga då att när jag går på toa och ska han kissa och han brukar stå upp när han kissar. På kvällen. Jag tror att det också är gick för mig när killar sitter ner och kissar. Jag måste, det är möjligt. Och jag vet, men jag vet inte, det där är en elak ick av mig. Ja. För det är klart att ni också ska få sitta precis som vi. 100%. Men jag tror att det är en ick för mig faktiskt. När jag ser någon kille sitta ner och kissa så tycker jag det ser... För du ser mig inte för det på natten. Jag vet, men jag har inte sett dig. Men jag menar med att nej, dig får jag ju inga riktiga icks på. Jag älskar ju dig, förstår du? Men om vi hade dejtat med varandra och så går vi hem med varandra, vi har sex och du ska gå på toa och så sätter du dig ner och kissar. Jag tror att jag hade känt lite så här. Jaha, ja, där sitter du och kissar. Så hade jag ändå känt. Ja, men X är ju taskigt. Det är ju såna konstiga grejer man får för sig i sin hjärna. Skitsamma, men det var inte det jag skulle säga. Och när John då sätts ner och kissar på natten så kommer det alltid en prutt. Och det är liksom så här. Nej. Jo, det är en bomb. Nej. Jo. Och då säger jag alltid bara, men John, snälla. Han bara, det går inte att hålla tätt när jag sitter där. Så säger jag inte. Vad säger du då? Den bara kommer när jag sitter där. Den bara kommer. Ja, det vill säga man kan inte hålla tätt. Men ja, det var i alla fall min första ick på John. Men får jag gå in på min andra ick nu då? Jaha, ska du ta och droppa alla dina? Ja, men det... Okej då, kör en du då. Min ick på Klara. Vi var i Motala hos hennes mamma. Det hände för någon vecka sedan. Och hon får upp maten. Visar hennes mamma i munnen och sväljer det igen. Ja men vänta, du måste förklara. Det här är ju någonting som jag har problem med under graviditeten. 100%. Att det är mycket pressat uppåt. 100%. Så sen min halsbränna och allting gör att jag får upp typ middagen igen. Alltså idisslar jag och tuggar och sväljer igen.
Det är så äckligt. Det är så äckligt, du kan bara gå och spotta ut det. Ja, men vart skulle jag gå och spotta älskling? Vi låg ju och kollade film. Du kan gå till toa. Ja, så gjorde jag typ så här till mamma. Och hon bara usch. Och jag blev du så äcklad med det? Ja, det var både jag och din mamma som fick en ny på dig där. Den är ändå okej. Jag fattar den faktiskt. Ja, Jag fattar den. det hoppas jag att du gör. Okej. En ick som jag har. Jag kan bli absolut galen på John när han gör så här. Och det här är för mig, det här har varit sedan dag ett. Absolut dag ett. När han gör den här grejen, för att icks är ju inte bara det här att man blir äcklad, utan man kan ju bara så här ett irritationsmoment liksom. Vad tror du det är? Sen dag ett. Jag vet inte. Ja, du tror det där. Ja. Ja, men det är också för sig en jävligt störande Du grej. stör dig på mycket. Att han hela tiden. När han ska leka viktig gör han så. Det var inte det jag skulle säga. Vet du vad det är? Att du är så dålig på att lära dig namn. Det är ingen ick. Jo. Hur kan det vara en ick? Det är en ick. Det har inte varit viktigt att kunna den personens namn. Men för mig är det respektlöst. Men det är inte direkt För så till att exempel min kompis Janni. Vänta. Paus. Det har varit aldrig en människa i vår närhet som vi har umgåtts med. Det har bara varit människor som du har nämnt i typ, i den här historien var jag med den här personen. Nej, men då till exempel min kompis Janni. Det här var innan John hade träffat Janni. Och vi pratade mycket på telefon, FaceTime, sådana saker. Och han bara, då sa han typ så här: pratar du med Jannis? Jag bara, Janni heter du ju. Och varje gång han sa, vad sa Jannis då? Jag bara, återigen, hon heter ju Janni. Och det var en annan också. Vi behöver inte nämna några namn. Nej. Jag kallar henne Kenzo. Nej, gud. Ja, Kinsa kallade han Kenzo. Han trodde att hon ägde det här klädmärket som heter Kenzo. Men det var ju bara roligt. Men sen var det en till, vi behöver inte nämna namn. Då la det också till ett S. Och jag bara kände så här, nej men alltså nu räcker det. Ja. För att det är också någonstans att så här, vill du inte lära dig? När jag säger till dig så måste du vilja lära dig. Och det, för mig blev det lite sån här irritation, för att jag kände så här, jag tycker att det är lite nonchalant, det är ändå mina vänner. Och så här, om jag säger vad de heter så kan du väl försöka lyssna på det och få in det. Det handlar mer om att de har inte varit återkommande. Det var så här, personer som de nämnt någon gång. Och de har ju inte lagt en mental note. Nej, alltså absolut. Det här är faktiskt för att skydda dig och ditt försvar här, så vill jag faktiskt säga det. Du har aldrig inte kunnat namn på människor du har träffat. Förstår. Nej, det är så. Ja, men det var i alla fall, det var en snäll ick, älskling. Jag älskar dig ändå. Ja, jag hör till dig här. Okej. Du har dragit dina nu. Nej, jag har fler. Ska jag få dra alla? Du sa 3. Du har dragit 2. Det var din sista då. Ja, det här är min sista. När du snörvlar med näsan. Ja. Men jag är sjuk. Ja, men när du snörvlar med näsan och till exempel då tar ett snorpapper och sen lägger du det på bordet som du har gjort där. Och sen drar du lite lätt med handen på snorpappret. Så var det inte. Det gör mig jätteäcklad. Vet du vad? Vi ska prata om dina icks nu. Vet du vad? Ick nummer 1. Att du inte får vara i fred när jag är sjuk. Jon, sluta snörvla. Jag är sjuk. Så här sitter han. Tänk er, vi sitter i soffan hela tiden. Nej. Och då säger jag så här, nu räcker det med näsan John, nu tar du en steril. Och jag ser bara, du är exakt likadan när du är sjuk. Ja. Det är bara att du inte stör mig. Ja men gud, jag är så dubbelmoral. 100%. Ja. Ick nummer 2. Det är som sagt insikt, förstår du? Ja, ick nummer 2. Dina airpods, tvätta dem. Tvätta dina öron med tops. Ja, mina airpods är faktiskt jätteäckliga. Fy fan alltså. Jag använder inte ens dem. Nej. Ick nummer 3. Det tycker jag är jätteskönt att jag får dem för mig själv. Ja. Ick nummer 3. När du äter popcorn. Men för att jag hetsäter dem. Ja. Ät i lugn och ro, de kommer inte springa. Men de kan ju ta slut för att ni andra ska äta. Nej. Ät i lugn och ro. Det är så här. Det blir så här. Så jag kan köpa ett till paket om du vill ha. Okej, nu X för tjejer. Ja. Är ni redo? Ja. När en tjej har hål i strumporna och går som det vanliga strumpor och aldrig slänger dem. Om de tar av sig och lägger. Men man har ju favoritstrumpor där. Jo. Om du har hål i strumporna, gå och köp nya. Men det brukar inte jag ha. Nej, det är så. Det här var allmänt eller? Hål i strumporna. Big. Jaha. Så här. Va? Varför ska din tå stå där och... Vinka? Ja, nej. Köp inga strumpor. Okej. Ja, jag drar någon till då. Om hon inte äter på dejten. Varför skulle hon inte äta? Vissa beställer. Ja, nej, de ska vara fina tjejer typ och bara ta... Så här. Jag inte betala. För att du ska sitta där och dricka det jävla vatten.
För att du ska beställa och inte äta. Nej, de beställer och så äter de inte. Ja, så äter de inte. Nej, men det där är ju de här tråkiga tjejerna igen. Så det är Mm. bra att jag är äcklig och håller på. För att hellre vara med mig som är rolig och äcklig än någon som ska vara snygg och sitta där med sin jävla torra jävla äckliga sallad och inte ens äta den. Två bitar. Va? Ja, bara för att de typ vill vara snygga på dejten så äter de inte. Gud, jag kan inte tänka mig någon större gick. Där kunde du bara beställa vatten. Ja, det verkligen. Kostar inte med pengar om du inte ska äta. Gud, jag blir jätteavtänd. Alltså om jag var kille på en sån dejt, jag blir så avtänd. Jag är ju den som alltid på dejter är så här pommes, kyckling, jag vill beställa in fler rätter. Man äter fucking upp. Visa att du är en människa Du tar en tugga och lägger tillbaka. älskar att leva livet. Ja. Du tar en tugga och lägger tillbaka. Jag har halva pommes och sånt. Hon gör inte på dejter. Det tror jag hela. Han hatar när jag typ tar så här en halv pommes, lägger tillbaka, sen plockar jag in någon annan skål och sen plockar jag in någon annan. Ja. Om hon äter burgare före pommesen. Du får sluta. Om man äter burgaren före pommesen. Det gör jag. Det är en violation. Nej, det var det. Nej. Varför? Du äter pommesen sen burgaren. Fast det där har jag lärt mig sen jag var liten. Vet du varför? Men lyssna, vet du varför? För att mina föräldrar har alltid varit så här. När vi åt sån mat så sa de alltid typ så här: nu vill inte vi att du äter det mätt på det som är onyttigt, utan ät det mätt på det som är viktigt. Att du får i dig alltså köttet, grönsakerna, såna grejer. Och sen om du har mer plats i magen, då äter du pommesen. Men ät inte mätt på pommes. För tänk dig typ om vårt barn, om vi åker till McDonald's. Och så äter hon upp en pommes som är så här noll näring i. Och då orkar inte hon börja sen. Vad fick hon för näring av den här middagen? Nej. Men du kan inte ens hålla med om det. Det är ett barn. Nej, ett barn gör man inte till vuxen människa. Det ser mycket om det som person. Men jag har ju lärt mig det sen jag var liten. Inget förspel, ingenting. Det är så här. Men det är jag som gillar förspel, det är du som typ är svår med förspel. Det här pratade vi om senast igår. Noll insikt igen. Nu pratar vi om pommes. Nej, börja med efter pommesen. Easy. Luktar rök med billig parfym. Den är inte nice. Ja. Som alla som har de här body... Du vet du generellt? Rökning och... Ja, alltså rökning, absolut, det luktar inte fräscht. Men billiga parfymer är typ bland det värsta jag vet. Och när jag säger billiga parfymer, det behöver inte vara att den är billig, utan bara doften att den känns billig. Och en sån doft är ju typ vanilj för mig. Alltså vanilj för mig är väldigt så här, det luktar liksom inte fräscht. Jag gillar parfymer som är fräscha, sen gillar jag alla olika. Men jag gillar till exempel inte tjejparfymer som doftar godis. För mig är det en billig parfym. Jag gillar att det luktar kvinna, att det luktar fräscht, att det luktar liksom så här lite muskigt, tror jag. Men jag gillar ju sådana parfymer också. Ja, förstår du? Oj, där kommer en liten luftgrupp i halsen. Va, det var ingen sån. Ick. Okej, håll i nu, för den här tror jag att många av er kan hålla med mig om. Killar som rakar bröstet. Alltså jag kan nog inte tänka mig något osexigare att ligga på en kille och ligga på hans bröst och så är det så här lite stubbigt. Man bara, nej, absolut inte. Alltså även om du är en kille som har jättemycket hår på bröstet, för mig är det så här, äg det. Alltså äg det mycket hellre än att ha en stubbigt bröst. Killar som rakar benen. Ja, men killar som rakar benen, samma grej. Nej men gud, det har jag inte ens träffat. Jag har sett på gymmet. Nej! Helt rakade. Nej, alltså det där... Och så har de mycket skägg. Så det ser fel ut. Men jag vill inte ha några sticksiga ben bredvid mig. Nej. En nick. När någon säger känn på mina ben. Som att det ska vara lent och... Så är det inte. Känn på mina. Ja, det här exakt här. Säg inte känn på mina ben om det inte ska vara någonting att känna på. Vadå, jag tycker ändå att de är helt okej. Du tänker på att jag är gravid, det är ganska jobbigt att raka benen väldigt mycket. Precis. Bara. Inte för att man måste raka benen. Nej, det vill jag också man säga. säger känn på mina ben. Då har du konstaterat att det ska vara lent här. Okej. Killar i tajta linnen. Nej, jag tycker inte du är träffad. Du kan ha ett linne någon gång, kanske var 3:e månad när du är hemma. Ja, hemma måste jag ha linne. Men alltså killar i tajta linnen på typ gymmet. Alltså, nej. Ta av den nu. Det är det enda jag vill säga. Ta av den! Nej, jag kan säga så här, killar i gymmet med linnen som går hit. Va? Kroppat?
Alltså de har det värsta urringningen och jättesmala. Och du ska ha linne, det ska vara riktigt men sån liksom, här. vad händer nu? Ja. Det finns killar på gymmet som har det. Ja, jag vill inte veta. Jag vill inte veta. Ta av den bara. Ta av den för i helvete. Nu. Okej. Och jag har en nick. Ja. Jag vet inte om den kan tas emot bra. Om hon springer konstigt. Alltså förlåt. Vadå springer konstigt? Jag springer som en häst. Om man springer, jag upptäckte det häromdagen. Så Att det var jag eller? nej, men jag såg någon springa jävligt konstigt. Jag blev såhär, fan vad ocharmigt. Men... Nej, jag springer konstigt. Men jag trodde också, hade det varit en kille hade jag tänkt samma sak. Folk som springer konstigt. Du är hemsk. Den kanske är lite hemsk. Ja, för att jag kan inte rå för att jag springer. Det finns löpteknik. Ja, men så mycket bryr mig inte att jag måste gå i Men teknikträning. då får jag också tycka För att du ska tycka att jag är snygg när jag springer. det ska inte hända inte man tycker att man är snygg. Det ska inte se obekvämt ut när du springer. Ja, men du har ju sett mig springa. Jag springer som en häst. Men du måste gå på löpklasser. Jag vet att den här icken är på mig egentligen. Man säger. Vänta, Okej. vänta. Jag har en till. Ja. Ja, när man spottar. Jaha, ja. Men den är ju alltid osäker, vare sig du är tjej eller kille. Men tänk dig om du är ute med en tjej. Mm. Och det var Och så lägger hon liksom en loska. och spottar ut tuggummi. Och ska sparka på den. Varför ska hon sparka på tuggummi? Varför är hon så arg? Hej. Varför ska man spotta överlag? Ta ut den. Släng den. Varför är hon så arg? Eller varför spottar man på dig? Nej men gud, nej men sluta. Nej, det är jättesnuskigt. Nej, jag vill inte heller veta av det. Okej, alltså män som säger jag ska bara fråga regeringen. 100%. Fy fan. Nej, för det är en viss typ av man som säger så. Och det är en man som jag nog inte vill hänga med, tror jag. Mm. Jag tycker att det är, för mig är det så här, en sån stor ick bara. Jag hör med dig. Jag tänker typ så här, 65-åriga män, mansgrisar säger en sån sak. Och de kan även säga typ så här, fruntimmer, typ så. Usch! Bort med dem. De och de är linne, stick. Ja. Nej, hon har dålig godismak. Nej men sluta! Hej, stay safe. Ja, men blir du avtänd då? Men hon har dålig godismak. Men det här är också riktat till mig, det hör ju jag. Du tycker att jag har jättedålig godismak när jag tycker att jag är världsbäst. Känner du att skompassar? Nej. Ja, då så. För att jag vet att min godismak är skitbra. Jag är fan känd för att äta gott godis. Vi pratar allmänt nu. Ja. Ja, allmänt. Okej. Ja. Men för att du har inte god godismak, vill jag bara säga. Jag har bomb-godismak Nej. alltså. Han gillar, du vet, så här. Kommer du ihåg? Tunt godis, typ geléhallon. Kommer du ihåg när folk fick välja vilken godispåse de tyckte var bäst? Vem vann? Din. Så. Men min var ju inte, fast min var ju typ bara fylld med lakrits. Ja, Så det var ju också. Nej men det går inte att jämföra. Okej, jag har en. Osäkra killar, men som ska spela balla. Man bara står bara för att du är tönt. För jag älskar töntar. Men vadå? Alltså du vet såhär, osäkra snubbar som håller på att spela någonting de inte är. Och återigen, man bara, jag ser ju att du är en tönt. Så varför ska du spela ball för? För du blir inte ball. För du blir bara ännu mer tönt i mina ögon. Och när du är en tönt och äger att du är en tönt, då är du ingen tönt. Förstår du? Om du bara äger vem du fucking är och inte spelar ball, då blir det bra. Förstår du? Ja, okej. Du kan få det. Du kan få det. Jag vet. Jag har två. Om hon har Converse. Va? En fullvuxen kvinna som går runt i Converse. Hej. Men va? Hej. Re-educate yourself. Men vänta, va? Nej. Varför det? Barn har Converse. Nej men Du kan inte sluta! som 32-årig säga till mig att du ska gå runt i Du Converse. måste sluta, ja. Nej. Du måste sluta. Absolut inte. Converse. Det är så här, du är 32. Dress appropriately. Men va? Inga Converse. Okej, den var hård. Hade du en till? Ja, om man är otrevlig mot servicepersonal. Jaha, men det är ju mitt på alla. Men, hej. Ja, men de ska dra först. Sen med mansgrisen och sen de är linne. Alla ska bara sticka. Vänta, jag har en till dig. Nej! När hon pausar filmen när man ställer en fråga. Men vadå, det är väl klart att man inte pausar filmen. Du kan svara på frågan, kan du inte multitaska? Jo, men du missar ju filmen. Men John är också en... Nej men vänta, John är också en sån här. Han tittar på serier och spolar fram för att han har så dåligt tålamod för tills någonting händer.
Jag är ju en sån som säger, ja då pausar vi filmen för jag vill höra vad du säger och vara med dit där, men jag vill också inte missa något av filmen. Det handlar om tidsoptimering. Att jag spolar fram. Det är så här, varför ska jag slösa min tid på chit-chat? Jag vill se det som... Ja, hela serien handlar väl om hela känslan i serien. Nej, det här... Nej. Där kommer jag sitter och pratar lite med en timme och så herregud. Okej nu, det här verkligen är en it för mig. Vita jeans på killar. Alltså jag tycker att det är... Jag säger bara nej. Nej. Och tänker ännu värre. Vita jeans på killar och så är det lite revor också på dem. Gud, nej! Jag har faktiskt aldrig... Jag har haft vita kostymbyxor. Men inte vita jeans. Ja, men då tycker jag, kan vi inte satsa på kräm istället på kostymbyxor? Vitt känns inte så nice, eller? Ja, skitsamma. Men jag har en till. Tajta jeansshorts på killar. Alltså killar som har på sig tajta jeansshorts. Alltså då tänker jag bara på att så här, du vet när du är 12 år och går i sexan på skolan. Samma som Converse. Ja, men det kanske är så. Men du vet om du ska på skolavslutning i sexan. Då går det på jeansshorts med lite uppvikta där nere. Det, mamma har valt och Converse. Ja, men mamma har valt dem och typ köpt dem på typ såhär JC eller vad, eller finns det någon sån butik kvar? Nej, det finns inte ens kvar. Men ni förstår vad jag menar, typ H&M eller vilken är det? Mamma har gått och köpt den här outfiten till skolavslutningen i sexan. Men nu istället är det inte längre att du är 12 år utan du är typ 38 år och kommer de här tajta jeansshortsen. Han har ju det. Och sist jag såg det så kände jag bara såhär, nej men det här är inte sant. Det här är inte sant. Hur har man det i vuxen ålder? Jag tycker att det är för mig, det är jättekonstigt. Då kan du relatera med Converse. Ja, men nej, men jag kan inte alls förstå Converse-grejen tror jag. Exakt så känner jag. Ja, jag fattar. Alltså känner vi samma sak så kan jag förstå. Men jag måste också, okej, får jag säga min sista? När en kille sätter sig ner. Jag måste säga the butt crack. Ja, the butt crack. Alltså det är någonting som jag inte klarar av. Alltså det bara ser lite osexigt ut tror jag. Okej, en till sista som jag går på nu. Kallsvettiga händer. Att de är kalla och svettiga. Ja, jag kan köpa det. Ja. Okej, sista på tjejer. Dålig bordsskick. Ja, fast alltså nu. Jag skojar. När man käkar med öppen mun. Och smaskar. Ja, men det är ju inte nice alltså. Nej, det hade jag också tyckt var jävligt osexigt faktiskt. Och fula naglar. De behöver inte, man behöver inte ha gjorda naglar. Nej, men de behöver välvårdade. Nej, men det håller jag med om. Man vill inte ha så här smuts under och sånt där. Välvårdade. Eller en lång nagel någonstans. Nej, men jag tror att min ick också kan vara killar som har långa naglar. Ja, men det kan jag köpa. Det är lite ofräscht. Okej, nu ska vi gå in på era icks på killar och tjejer. När killar använder filter på Snapchat, ja, men den köper jag. Ska de använda hundfiltret då, eller vad händer? Ni använder filter hela tiden. Ja, men jag hade inte velat prata med en tjej som använder hundfiltret heller. Okay. Nej, det här är faktiskt lite roligt. När en kille springer till tåget eller bussen men missar. Du vet, man ser och du vet såhär, man bara... Ni är hemska. Han hade bråttom. Men han sprang tydligen inte tillräckligt fort. Han borde hade bråttom. Ni är hemska. Det är samma som när jag säger, ja, när man springer konstigt. Samma sak. Okej, smycken på killar är 100% en ick för mig. Den fattar inte jag dock. Alltså jag älskar ju till exempel Johns kedja. Han har ju kedja så, det tycker jag är så fint, och en ring. Men jag hade också haft problem med om killen hade så här lika mycket ringar och så som jag på mina händer. Då hade jag blivit lite så här, det där tycker inte jag är så nice. Men jag tycker ju dock att less is more på smycken. Så sjuka icks ibland. Nej men snälla. Continue. När en kille är nervös när han kör bil. Men alltså finns något osexigare när någon sitter så här. Ja, hade du tänt på mig om jag satt så? Utan att låta så. Hellre du satt så än att jag satt så. Ja, nej alltså absolut. Jag håller med. För jag hade nog kanske tyckt att det var en ick om jag var med tjej och hon körde som en grabb. Hör du att det är en ick? Det är ju så jag sitter. Men gud vad mycket ick du har på mig, eller? Men det känns men så sitter jag inte. Någon pallat så. Ja men snälla, jag är ju sexig när jag kör. Du tycker det är som om man skulle sitta så här. Ja, förlåt men när jag körde bil igår i 3 timmar så ville du ligga så fort vi kom hem. Så att det känns ändå som att du... Jag låg och sov. Ja, så du såg inget av bilkörningen menar du? Han är helt lyckligt ovetandes nämligen. Okej, snålhet. Ja men det håller jag med om, det är det värsta. Alltså det är absolut det värsta.
när man är på dejt och ska betala och man ser inte den här. Så man kan säga nej, jag har. Vadå? När man ska betala för en tjej på dejt och man ser inte den här. Ska ta fram. Pratar du om tjejens sikt nu eller vad menar du? På tjejer. När man är på dejt, jag tycker killen ska betala. Jag är oskuld sådär. Om du ska betala och tjejen gör inte det här. Nej, du vet det här. Du menar att ni inte erbjuder sig? Exakt, gesten och bara ta fram kortet du ser. Jag har det. Men det tycker jag också. Men det för mig är så här sunt förnuft. Alltså det är så här nej, det är det inte. Fast för mig hade det varit det. Hade jag gått på en dejt och en kille bjuder mig, jag hade alltid erbjudit mig bara nej, varför ska du betala? Jag tar den. Så han säger nej. Men vissa förväntar sig. Jag vet, vissa förväntar sig. Men det är jävligt osexigt. Det är ocharmigt att förvänta sig. Det är det, men då hade jag nästan som kille varit så här. Vet du vad? Ska du lösa notan eller? För du bara sitter där på ditt jävla arsle. Man har varit på sådana dejter. Är det så alltså? De har suttit. Gud, det hade inte jag pallat. Ja, det blev inte dejt 2. Nej, verkligen inte. Okej, självupptagna killar. Och jag måste nog skriva under på den också. Alltså killar som tar längre tid framför spegeln än vad det tar för en tjej. Och det där är sån jävla, alltså det är som dubbelmoral. För att det är verkligen så här, killar ska göra så ordning precis lika mycket som vi tjejer. Alltså det tycker jag verkligen. Det där är bara en grej som jag tror så här, skulle störa mig. Men jag tror att det generellt också har med mig personligheten att göra. Att jag är inte utseendefixerad. Jag är inte självupptagen på det sättet att jag står framför spegeln och fixar mig eller sitter och tar selfies i flera timmar eller så här. Så jag har nog aldrig velat ha en kille som gjorde så heller. Förstår du? Vet ni vad? Det här var allt från oss den här gången. Om ni tyckte om det här konceptet så skulle vi kunna göra en till sån här video. Men då gör vi nog det när Lillan är ute från magen, så får hon sitta här bredvid och säga vad hon tycker helt enkelt. Men som sagt, vi ses snart igen. Glöm inte att jag älskar er och glöm inte att jag är där för er. Och Benning finns här för er. Han supporterar 24/7. Han har det. Han har det. Ni hör ju. Glöm inte heller min rabattkod. All information finns i beskrivningen precis som vanligt. Och vi ses snart.